Livsnjutning är att resa. Den stora smakresan är min årliga inspirationsresa. Denna gång är resan genom luften, via Gotland, tillbaka till Berlin, där allt en gång startade. Jag heter Rickard Bengtsson och det här är den stora smakresan 2017, del 2. Denna gång åkte jag tillbaka till staden där min bryggarkarriär startade. Jag bodde här i mer än 10 år. Berlin är en stad av motsatser och kontraster. Förlängda trabanter. Undervattenstekno. Moderna glashus och gatumat. Jag träffar Jenny, en ölälskande berlinare, för att testa mig igenom vad som har hänt medan jag var borta. Jenny, ich bin ja seit 10 Jahren weg von Deutschland. Was ist eigentlich so in der Bierszene passiert? Berlin ist nicht gleich Deutschland. Da funktioniert es halt nicht so traditionell wie in ganz Deutschland, würde ich mal sagen. Deswegen ist es eine super Möglichkeit für die Szene, speziell im Bierbereich, dass man halt irgendwie kreativer sein kann und sein eigenes Ding dadurch ziehen kann. Aber immer noch die deutsche Reinheitsgebot für die Berliner Brauerei. Mit Sicherheit. Die Bier, was Sie jetzt hier gekriegt haben, das sind ja alle von Berlin? Ja. Efter att testa mig igenom alla dessa nya öl känner jag mig säker på att det är en pilsner jag ska brygga för att hylla Berlin, staden i mitt hjärta. Okej. Post. Berlin har verkligen betytt mycket för mig. Här på Bryggerhögskolan VLB studerar jag till bryggmästare. Efter examen blir jag kvar vid fakulteten. Jag brukar sitta här rätt långt fram för att jag kunde jäkligt dålig tyska. Det var svårt att fatta vad de sa i början. Det bästa var när vi hade lektion i maskinlära med professor Eves, för då hade han med 2 backar öl in. Då ställde de här fram och så kommer sitta och dricka öl medan man hörde på föreläsningen. Här är mitt andra hem. Det är mitt gamla andra hem. Det här brygghuset där vi gör forskning, utveckling på Bryggerhögskolan. Det är här magin händer. Jäkälla. Oj, kolla! Jag ger det. Undrar de här gamla... Nej, det var tomt. Lite vemodigt. Fast mitt nya utvecklingsbryggeri är ju finare. En svunnen tid. Rotes Rathaus, Berlins röda rådhus, får sätta inspiration till färgen på min pilsner. En rotpils, bryggd med melanoidinmalt med sin speciella röda färg och härliga arom. Filippo! Oj, oj, oj. Fin besöket. Öl! Ja, härligt. Vad gör vi? Steker de tyska kantareller och den tyska löken. Aha, den tyska löken. Det är ju perfekt säsong med kantareller. En av favoritgrönsakerna i år, mangold. Äggröra. Det är smaksatt med rostat hö. Och lite tysk hårdost. Så mixar man allting slätt. Fan gott. En liten potatis. Smörbakat. Oh. Så den bara kokt i väldigt mycket smör och sen bara bakat sakta på temperatur i ugnen. Och du känner ju mig, jag är inte så här knofsig som de andra förspelskockarna har varit. Utan vi jobbar mer med smaker. Så äggkrämen, potatisen bakad, den här löken stekta. Rejält med lök. Rejält med lök, men det är gott. Det är gott, det är jävligt gott. Vi ska också även ha lite mer lök, lite så här syrad lök bara. Och sen den stekta mangoen över. Det gömmer liksom... Gömmer i hela. Ja, bestick! Ska vi testa? Nu kör vi. Nu kör vi.
Det är jävla gott. Det här är Berlin för mig. Det är en tysk pilsner. Bäsk som fan. 45 bäska. Och det är just den här bäskan vi pratar om. Och jobbar tillsammans med det feta och lilla kantarelltonerna i det hela också. Och det syrade löken som kommer upp. Med tillsammans binder ihop det med en potatis som liksom öppnar upp det lite. Jag är helt sprängfylld med inspiration. Så mycket har hänt medan jag var borta, men ändå allt som förut. För att skruva till min pilsner ytterligare har jag bestämt att den ska islagras. Denna rådpils kan nu möta sin stad. Det har varit en helt underbar resa. Nu är det dags att åka hem till Stockholm, fixa receptet. Och i maj så är mitt öl bryggt, tappat och klart.